har ju inte festat på, ja men alltså på riktigt typ 1,5 år. För jag har ju varit gravid, för ett barn. Och så har det varit corona också, så det var ganska bra timing ändå. Men jag kände precis att jag blev så sugen på att festa. Jag fyller ju år snart. Och jag hade väl kul att hitta på någonting coronavänligt, givetvis. Men allt är ju liksom stängt, det är svårt. Och då slog idén mig att jag kanske ska boka corona. Karaoke. Alltså boka karaoke privat, eller privat, men att man liksom bokar ett ställe som är abonnerat för mig och mina vänner. Det har varit så jävla roligt. Jag funderar på att göra det. Välkommen till en ny vlogg. Min hud har inte riktigt blivit bättre sen sist. Där har vi en irriterad. Och jag har typ innan typ skämts ganska mycket av att man har dålig hud och tyckte det var ganska jobbigt och alltid typ känt att man behöver hitta på anledningar till det. Och ofta så är det ju typ i samband med mens. Men att man är så himla, man ska liksom inte behöva skämmas över att man har inte så här supermodellhud liksom. Och jag har börjat acceptera det. Jag har slutat typ toucha bort finnar, jag låter det bara vara. Det känns som att det är nästan ovanligt att inte tuscha lite på sina bilder. Och jag har typ aldrig gjort det, men när det kommer till typ finnar så har jag typ ofta tuschat bort dem. Och jag förstår egentligen inte varför. Eller jag förstår varför. För att det är klart man inte vill ha en stor finne på en bild som man kanske tycker är skönt, jättefin. Men ni fattar vad jag menar. Jag har liksom slutat med det och det får vara som det är. Alla har porer, alla har finnar ibland. Alla får ibland liksom breakouts. Och det är liksom ingenting att skämmas över, känner jag. Nu har jag fått det sagt också. Så här ser jag ut idag. Ni ser att min hud är helt fläckig från den här dumma brudet av solen jag skulle göra. Fräknarna. Så jag är helt fläckig nu överallt, det är inte så nice. Men det är vad det är. Idag i alla fall så ska jag åka till landet. Med min pappa och jag ska åka ner. För att Kalle är redan nere som sagt. Det här är inte så länge sedan jag vloggade sist. Jag har för mig att jag sa det. Skitsamma. Min syster tar examen så att vi ska ner och fira henne och ha en mysig helg på landet. Det ska vara pangväder. Så att imorgon så tänker jag att jag ska ligga på stranden. Själv, utan barn och man. Och läsa en tidning och bara njuta av solen. Det är min plan för imorgon. Och sen fira hennes examen då. Snart kommer väl min far och hämta mig. Ja, och sen så bär det av. Jag ska först ta på mig lite kläder och så. Lilleman har sovit ganska länge så jag har hunnit så här duscha, packa, göra i ordning mig under tiden han har sovit. Vilket är så jävla skönt. Men jag håller ju på att liksom packa i ordning, packa mig färdigt. De här skorna ska jag ta med och ge till min mamma. För att jag beställde dem och kan inte lämna tillbaka dem och de är jättefina. Det är ett par loafers med så här platå. De är så snygga, alltså de ska kanske inte se så snygga så. Men de är verkligen fina. Och jag tror att min mamma har fina dem. För att de är alldeles för stora för mig. Tyvärr. Jag trodde att jag skulle få större fötter efter att jag födde barn. Många får ju det när man är gravid, att man får större fötter. Men det fick inte jag. Så nu har jag typ massa skor i för stor storlek. Så jävla dumt. Men skitsamma, de här ska mamma få, tänker jag. Vi kör städhjälp här hemma. Kanske många tycker känns bara, men gud varför gör ni det? Har ni inte tid att städa? Det är inte det som är grejen. Och då tänker jag om jag och min sambo Carl. Att vi har liksom en sak som vi bråkar om. Och som vi har bråkat om sen vi flyttade ihop för 3 år sedan. Och det är alltid, alltså varje gång vi bråkar så är det på grund av detta. Gissa vad det är, städning. Det vanligaste folk bråkar om är typ städning. Det är givetvis vårt enda typ problem som vi har, det är städning. För att jag är ganska pedant. Kalle är raka motsatsen. Så våran lösning på problemet har blivit att okej, men då ser vi till att skaffa städhjälp och så splittar vi på den kostnaden och så är problemet borta. Och så är det typ, vilket är faktiskt väldigt skönt. Sen klart att det är liksom tvätt och sånt också som man håller på med, men han har fan blivit bättre på det sen han blev farsa alltså. Men i alla fall så vi åker ju idag, imorgon kommer våran städhjälp och dagen efter så kommer vi hem och då kommer man hem till så här kliniskt rent hem när man är där. Det är typ den bästa känslan som jag vet. Alltså det är så underbart. Det luktar liksom rent. Det är nya lakan. Kuddarna är puffade. Det är liksom inte ett liksom, inte liksom ett dammtuss på långa håll liksom. Det är så jävla trevligt alltså. Det är bäst jag vet. Så nu håller jag på att liksom ta fram nya lakan och sådana grejer. Så att det blir rent och fräscht. Så himla härligt. Den här klänningen som jag har på mig idag. Den är ifrån Arket. Jag tänker att den är så fin att ha nu i sommar. Så trevlig. Och liksom bara att dra på sig. Perfekt, jag är redo att åka. Nu är jag redo, kom med. Kom då. Nej. Magiskt fin klänning.
Jag kan länka den i beskrivningen ifall att ni tycker att den är tjusig. Nu har man det gött. Precis så stack pappa, Kalle, mormor tog Sam ut på en promenad. För hon kände att nu vill jag gå ut på en promenad och visa upp Sam för mina vänner. Så jag blev själv här på landet. Sitter och tar ett glas bubbel. Jag fick att jag är min syster som skapar examensfest. Så jag har haft fullt upp och nu bara njuter jag. Så vi ska sätta mig i solen, ta ett glas bubbel och njuta av att bara vara. Om inte det här är livet så vet jag inte vad som är. Kalle, kan jag få lite papper? Kan jag få papper? Hej! Hej, Gigi! Kom, Gigi, när du är. Jag tror de är färdiga, typ. Det är verkligen sommar ute. Varmt och skönt och livet är gött. God morgon. God morgon på dig. Sams första gungtur. Sams första gungtur. God morgon. God morgon. Den bästa känslan i hela världen, det är när man hoppar in i bilen och det är så här asvarmt i bilen. Nu ringer han här. Hallå? Hej, är Meja hos er? Ja, bra. Jag fick fan att hon har sprungit ut, så hörde jag att massa hundar skällde, så tänkte jag bara nej. Ja, men vad bra. Okej då. Hej. Meja älskar ju att vara på landet. Det är det bästa som hon vet. Och i natt när Kalle tog Sam, med tanke på att jag har haft honom själv i någon dag, så tog Kalle natten i natt. Och då hade Meja sprungit ut när han gick ut och skulle värma ersättning i mikron som helst. Så man får gå ut till borden typ för att gå till mikron. Vi bor ju på landet liksom. Då hade Meja sprungit ut och hon älskar springa ner i skogen och du vet busa här. Så att då hade han fått ta på sig kläder. Sam skrek, det var tydligen kaos. Men det är lite skadeglädje med tanke på att jag har haft honom hela veckan. Jag ska i alla fall ut på äventyr och göra lite ärenden. Och ni får följa med. Det här kanske blir en ganska oklar vlogg från landet. Men det blir vad det blir. Ni får hänga med ändå. Min hud har blivit så mycket bättre från igår. Jag gjorde en mask igår kväll som jag tror jag gjorde susen. Men nu blir det åka av. Woho! En sån. Jajamän, det gör. Tror de det? Jo, men jag tycker den är fin, men jag vet inte, du kanske hellre vill ha en bukett. Men jag tycker den är jättefin. Vi kör en solros. Till sommarkillen, en pool, lite badankor. Kan han få kul, examenpresent till min syrra och en liten sån fick hon också. Ytterst nöjd med dagens to do. Nu ska jag svira om till pyjamas, tänkte jag säga. Nej. Jag ska svira om till badkläder och gå ner och sola någonting med. Kalle, pappa och Sam är iväg på promenad, så jag passar på att sticka innan de kommer hem. Hon vill ha min hjälp. Jag kom precis hem från min egen tid på stranden till det här. Vänta, en sekund. Alltså, kolla här. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Pappa, Sam och Kalle är liksom som 2.5 men, om ni kommer ihåg den serien. Det är liksom hela en halva och den lille. Men det är kul. Nu ska vi ute och mysa och sen göra oss i ordning för examensfirande, så att säga. Nu firar vi. Examen. Kan du inte ställa tillbaka? Stig Helmer. Den här? Nej, på det här. Stig Helmer har ju inte det. Nej, men jag vet inte hur jag heter. Nej, det är för fan. Men vad ska jag göra då? Att det sticker upp. Vet du inte vad Stig Helmer är? Nej. Stig Helmer dutt där bak i...
Ja, den här? Ja, men det går inte att göra något, den åker ju upp igen. Det var världens sämsta vlogg. Nu är vi på väg att fira studenterna, till att säga, men examensfolket. Nere på en restaurang som är så himla trevlig. Och hela familjen går framför mig. Här går jag. I min snygga outfit. Jag länkar i beskrivningen. Och där har vi dig. Och där är vi familja. Typ inte illa pinkat med stilettos and a baby. Goals, Sam. Det blir magiskt med middag på Salt. Det är verkligen sommar för mig. Middag på Salt, solnedgång. Tusen. Och här kan jag tala om att här har jag ätit många glassar i mina dagar. Sommar och sol och häftig kjol. Nu rosar in till min morra. Riktigt tjusig dam. Ja, du är tjusig också. Med dina öron. Där, och vi gick in och sa hej och så tittade mormor och då kunde inte mormor låta bli. Nej, då kunde inte mormor låta bli. Nej, det är bra, det är bra. Du ska ta hela på en och samma gång. På en gång? Ja. Åh, så gott. Så, det var det. Jag får näsa.